4 fel i andra fasen, 34-06. Tionde plats så långt. 76-20, Johanna Lägerstrand vann rapp efter Loran Rubinjan. Uppförd av Ann-Charlotte Ragnar, ägs av Rotarilla. Vinnar så 29-86, Stina Lundbäck och Livling i ledning. Vi placerat nu bättre än 10 fel i andra fasen. 63-43 är Jonas Rio för klassik just nu på 14 plats. Det är felfritt, 33-54.